år produceras det hela 300 000 ton mat i Sverige. Och en tredjedel av det här kastas bort ner i soporna. Och det mesta av det som kastas, det kastas från hushållen. Matsvinn, det är mat som av någon anledning, trots att den är helt och hållet ät- och drickbar, har hamnat i soporna. Och att minska matsvinnet, det är en stor del av att hjälpa klimatet. Och FN har som mål i Agenda 2030 att halvera det globala matsvinnet. Därför har Hellmans startat initiativet Fridge Night Mission, som går ut på att motivera och inspirera alla er där hemma till att minska sitt matsvinn. Och ta vara på det som man redan har i kylskåpet och skapa en ny god rätt av det som man kanske i vanliga fall hade slängt bort. Därför kommer jag i den här videon att visa hur man gör en riktigt god tacopaj, som går ut på att man ska ha tagit vara på resterna från tacomyset i fredags för att göra en riktigt god söndagsrätt. Är det så att du också har ett riktigt bra tips på hur man minskar sitt matsvinn, då tycker jag att du ska delta i Hellmans tävling där du kan vinna en middag för fyra tillagad av Hellmans egna kock. All information om tävlingen, men också mer om initiativ, hittar du genom att trycka på länken nere i beskrivningen under den här videon. Taco pie är ett riktigt bra påhitt som består av ett frasigt pajskal, en god köttfärsfyllning och en krämig topping med Hellmans majonnäs och en massa ost. Och som pricken över it kommer jag inte bara att ha tortillachips på den här pajen, utan också en av mina favoriter från Hellmans sortiment, nämligen den här avokado- och limesåsen. Pajskalet till den här pajen, den är verkligen hur enkel att göra som helst. Man behöver absolut inte vara något matlagningsproffs för att göra den här pajen. Och det jag börjar med är själva pajskalet, och till den behöver man smör, vetemjöl, salt och mjölk, och det ska bara arbetas ihop till en jämn deg. Så. När degen blir så här, att den släpper enkelt från kanterna och dina händer, då är den klar och redo att tryckas ut i en pajform. Det som är skönt med den här pajdegen också, det är inte att den först behöver kavlas ut och sen läggas in i pajformen. Hela poängen är att man ska trycka ut den i formen. Och det får gärna vara lite ojämnt, det är liksom en rustik paj det här. Och man behöver inte heller smörja formen, för att den här degen innehåller så pass mycket smör att den av sig självt håller sig borta från att fastna i formens kanter. Och nu gäller det att trycka upp pajskalets kant så pass mycket att man både får plats för köttfärsfyllningen men också Hellmanfyllningen. Eftersom att den här pajen kommer att få en blöt fyllning i sig, både med köttfärsen men också den här ost- och majonnäsblandningen, så kommer vi först att behöva förgrädda pajskalet i ugnen så att den får en yta som inte suger åt sig vätska. Och sen ska vi gå in med allt det goda. Så jag naggar bara lite hål i botten på pajformen så att den inte blåser upp med hjälp av en gaffel. Och nu ska jag grädda den på 200 grader över- och undervärme i ungefär 12 minuter. Eller tills den inte längre är blank. Så där, nu är pajskalet förgräddat. Och det vi ska gå på med nu, det är köttfärsen från i fredags. Från tacomiddagen. Och det här ska bara rakt ner. Är det så att du vill spicea upp den lite med till exempel lök, vitlök eller kryddor, då kan du alltid gå ner med det här i en stekpanna tillsammans med det du vill tillägga innan du går ner med det i pajskalet. Men jag vill ha den här precis som den är. I vanliga fall så brukar jag ha massa tärnad tomat kvar efter tacomyset. Men jag vet inte vad det gick upp för mina barn i fredags. De åt upp precis alla tomater, vilket är bra. Men nu vill jag demonstrera hur man gör en sån här god tacopaj med rester från tacomiddagen. Så jag kommer tärna nya tomater bara för att det blir så himla gott. Och ha det som topping mellan köttfärsen och Hellmans toppingen. Och det brukar ju bli en hel del grönsaksplock kvar efter en tacomiddag. Och du kan gå ner med precis allt det. Allt från majs till tomat till gurka. Nej, gurka kanske inte så gott. Men resten är jättegott att ha på här. Jag gillar inte så mycket majs. Så därför brukar inte jag ha det här i. Men är du en majsälskare, då blir det en riktigt nice topping på köttfärsen. Nu är det dags för Hellmans toppingen. Och till den behöver man i grunden bara tre ingredienser. Crème fraîche, riven ost och stjärnan.
Hellmann's Real Mayonnaise. Och det här kommer göra den här toppingen extra fyllig och krämig. Och det här ska bara blandas ihop till en jämn smet i en bunke. Och är det så att du inte har just crème fraîche så funkar det lika bra med matyoghurt eller gräddfil. Ta det som du har hemma. Och när det kommer till ost finns det inga regler. Du får ta precis hur mycket du vill. Men spara lite till toppingen. För vi ska ha det även ovanpå fyllningen. Men snälla, hur trevligt är inte det här? Nu fick jag lite feeling. Det skulle faktiskt vara gott och ha i en riven vitlöksklyfta. Bara för ännu mer umami-smak. Och det om något är ett lifehack. Att fint riva sina vitlöksklyftor istället för att hålla på med så här vitlökspress. Vi alla vet att vi hatar att diska vitlökspressar. Vi river. Nu ska det här bara klickas på i ett jämnt lager på pajen. Och osten som jag använder här på toppingen är en Tex-Mex-ost som jag brukar köpa färdigriven. Men du kan faktiskt ha precis vilken ost du vill. För det är inte meningen att du ska behöva gå och köpa nya saker för att laga den här pajen. Utan faktiskt ta vara på det du redan har hemma för att minska matsvinnet. Det här är absolut inget måste. Men det är nice med lite hetta. Så det här brukar jag liksom trycka in i fyllningen och ha precis innan den rivna osten på toppen. Nu ska den här pajen in i ugnen på 200 grader, över- och undervärme, i ungefär en halvtimme eller tills osttoppingen har fått en fin gyllenbrun färg. Nu är pajen klar och redo att serveras. Receptet på den här godingen det hittar ni i en länk ner i beskrivningen under den här videon. Där hittar ni också mer information om hur ni kan rädda mat i kylskåpet och om hur ni kan vinna en middag för fyra tillagad av Hellmann's egna kock. Hoppas att det ska smaka. Hejdå!